You're Ready Star tar andra raka segern. Två segrar och två andra platser har det blivit i år. Och bara bättre och bättre, Jörgen. Ja, det här är ju häftig häst. Alltså, vi har ju alltid drömt om att det är en kanon. Och lite, vad ska vi säga, det är lite häftigt. Mälarklinikens alla tjejer som jobbar där, det är ju veterinärkliniken ute i Sigtuna. Det här har lite after work och de har verkligen, här har varit en stamkund på Mälarkliniken. Så de står bakom här. De ska med ut och få en bild sen i vinnarcirkeln. Det är väl faktiskt den enda häst jag haft i träning som har varit dödsförklarad och sen återuppstod han på, jag vet inte vilken minut det var, men de hade gett upp en operation och sa att vi kommer inte kunna rädda honom och gett med det samtalet. Så att, ja. Och sen hörde de av sig en kvart 20 minuter senare, men vi är igång igen, så att han ville kämpa på och tog en lite lång konvalescenttid och fick lite brock och lite strul med den operationen, men det brocket kände han inte av. 800 kvar idag i alla fall, det kan man säga, det var en lång sida. Ja, det var verkligen imponerande. Han kanske hörde gänget som stod och applåderade här vid sidan också. Ja, de tjoar bra, så att, han behöver inte tjoa spåren där. Han är rätt så livlig här, så han behövde inga stöd utav dem. Men nu ska de ut på banan och få vara med på en riktigt fin segerbild med en fin häst. Jag menar det. Du, 13-0 blev sluttiden, rekordsänkning där. Känner du också att han tar kliv för varje start han gör? Ja, som han såg ut i Mantorp senast, då liksom kände jag. Ja, det var så bra som jag trodde, för vi har alltid trott att det varit bra, men sen har han liksom krånglat och svikit oss, men den långsidan idag är inte så ofta jag har kört faktiskt. Imponerande. Jättekul, Jörgen. Stort grattis. Tack.